Tjena allihopa, välkomna tillbaka till ett nytt avsnitt utav Star Wars. Vi är på Kishyk och det är en massa Wookies här. Vi ska se vad som händer, vart äventyret för oss. Tack så mycket för supporten på alla Star Wars videos. Ni tycker om spelet, jag tycker om spelet, det är en perfekt kombination. Nu kör vi vidare här, jag tror vi ska gå hitåt. Jag vet inte exakt vad som händer, men det ser ut som folk är lite oroliga här borta. Och här är en robot. Things are even worse here than on Zepho. Vad gör du, BD-1? Han vill scanna sina kompisar. What's this? En gonk-droid. EG-6 power droids, also known as gonk droids, serve as portable power generators in mobile operations. Används av militären. Okej. Och de låter gonk, gonk. Vi går vidare här nu. Vad håller ni på med här då? Okej, jag går väl in och gör fegisar. Nu kommer det kommer ond musik, det kommer fiende musik här. Det kan bara betyda en sak. Att det är... Oj, vänta, här var någonting. Jag vill inte gå dit, jag vill gå hit först. Varför är det rött här? What? Vad är rött? Varför är det avspärrat? Okej. Då antar jag att det bara är att gå hit. Hej allihopa. Det borde ju tekniskt sett inte vara några fiender här. Men jag ser redan nu att det är fiender här. För den där apan ser inte jättevänlig ut. Frågan är. Återigen, jag kan springa över. Eller så kan jag gå den här vägen. Okej, det här var någon annan väg. Så där kan vi ta och fixa vårt lasersvärd. Fast det gjorde vi förra avsnittet. Så jag vet inte. Acquire upgrade. Det är för BD-1. Well, with this transformer, I bet you can short circuit Imperial tech. Beep boop beep. Den är så gullig. Jag älskar BD-1. Okej, så nu har vi uppgraderat den. Can no turn machinery on and off. Så vi kan... Okej, och nu kan vi ta customized lightsaber. Undrar om jag har missat någon mer sån här. Nu blir det nära overcharge panel. It's near overcharge panel to turn certain machines on. Så vi kan stänga av på vissa maskiner. Lasersvärdet fixade vi förra avsnittet, så jag tänker det behöver vi inte göra nu. Kolla, så nu kan han ta och göra sådär. Jag vill ju dock dit. Nice. Så då kommer vi tillbaka. Men. Hur kommer vi dit bort? Det tycker jag är det vi ska fokusera på här och nu. För det där är en uppgradering till. Eller? Är det där? Är inte det en sån uppgradering? För vår force eller någonting. Aha, det här är den vägen. Jag tror han kan stänga av det om vi bara... Vi har ingen aning om hur vi ska ta oss dit. För det är ju att klättra upp här. Det kanske är någon mer power eller någonting som vi inte låst upp än. Kan faktiskt vara det. Oj. Sorry för att jag inte kan hoppa. Och... återigen så är det morgon när jag spelar in den här videon. Jag vet inte om jag vill att du ska göra så, för då kommer den gå tillbaka dit. Nej, tyvärr BD-1. Nice. Räknas inte som en död. Det jag hade tänkt göra. Vänta, vart är vi nu? Okej, vi är här. Jag kan inte komma tillbaka dit. Wow. Snällt. Vi hade tänkt att vi skulle låsa upp den vägen. Egentligen, det spelar ingen roll, men jag hade tänkt göra det bara för att... Men det kunde vi inte.
Okej, hej på dig. Han kanske är snäll, kanske inte är en fin. Got to overcharge this. Vi måste få den att stanna vid rätt tillfälle också. Det är det som är jobbigt. Det här blir bra. För det var ingen med bort, va? Nej. Där ser ut att vara fiender. De här ser ut att vara riktigt störande. Öpp! Här! Stick iväg! Oh. Exploderar och grej. Hur många gånger kommer vi dö av en sån där? En flame beetle. Hur många gånger kommer vi dö av att vi är kvar för länge och den exploderar rätt i ansiktet på oss? Airborne pest with flammable post. Ja, okej, okay, jag orkar inte läsa. Vill ni läsa för att pausa? Men jag har fortfarande inte träffat Joel. Jag är lite besviken nu. Finns det en hemlig väg neråt? Nej. Jedi, over here. Ah, vi är i samma lag. Hur kommer de hit? Kan de göra sånt här också, eller? Kan de bara hoppa som galningar? Jag vill hoppa dit. Det såg ut som det var någonting där uppe. Och vart kom ni ifrån? Imperial sap refinery lies dead ahead. What does the Empire want with tree sap? Nothing good. They refine the sap into a powerful compound, and they're rushing to expand production. We have to stop them. That's the plan. We don't know their end game, but they spread themselves too thin. This map we've uncovered proves it. Here you go, bud. These refineries double as brutal prison camps. We use those cutters to create a distraction. I'm about to get a who knows what's going on. Take your lightsaber and free the Wookiees inside. We need their help to stop the Empire. Understood. Watch yourself in there. Du. Alltså Wookiees, de ser så himla sjuka ut. BD-1 är som en liten gräshoppa typ. Okej, okay, ny objektiv. Och det är att vi ska dit då, ja. Där är någonting. Jag vill ha den där. Haha, du trodde jag skulle glömma bort dig, Stormtrooper. Dead trooper. I saw I got him. He's more ruthless than I realized. Vi har dödat typ 1 miljon stormtroopers. Jag förstår inte riktigt vad skillnaden är. This trooper was ruthlessly killed by Saw. Remind me to not get on his bad side. Ja, men de lägger upp det så uppenbart liksom att det kommer bli att han kommer typ bli ond eller någonting. Eller inte ond, men han kommer ha han har någon sorts plan eller endgame någonting så. Alltså han vi kan inte lita på honom. Okej, så nu upp igen. Jag vill bara kolla in stormtroopern där borta. Sådär. Nu kan ni också gå här. Oh, det där. Nej, det där är såna beetles, eller? De kanske inte attackerar den. Ser fint ut. Jag gillar planeten, men jag gillar inte det imperiet har gjort. Naturförstörare där var jag med. Klimatfrågan är viktig i Star Wars universumet. Då kan vi inte hålla på så här. Vart ska vi? Skit. Elira. Oh, äntligen kan jag fixa. Okej, okay, då finns det många ämnen vi kan liksom. Over there. One of the cutters turned on. Are they running some kind of drill? Maybe. Think we should call it in? Will that be a breach of protocol? Jag vill se vad de säger. Disturbance, their squad should call it in. Yeah. Better do this by the book. Yep. Yep. Hey, an intruder! Hit him already! Woo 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 woo
I got this. Ooh, ooh, ooh. I think I'm done. I've got him! Jag såg inte han här uppe först. Nice. Vi förlorar dock för mycket liv på det där. Wow! Und R2-D2! Jag vet inte om det där var bra att göra, men... Snyggt. Wow, vad hänt? Vi är helt sinnessjuka. Kom då! Wow! Wow! Vi är one event till. Det här går inte bra. Men vad händer? Ah, jag har ingen force. Quick, help. Hatar den är två. We won't win at this rate. I'm sure we'll beat you. He's too skilled. Damn. Just stay back. Alltså jag vågar typ inte parrya, det är det som är grejen, jag är dålig på det. Där. Nu, nu. Och här, dodgea. Där. Jag glömmer alltid att använda mina specialattacker. Jag scannar den här onda Artudito. Halloween Artudito. Imperial Astromech Droid. Astrodroid were utilized by the Galactic Empire to complement their vessels, providing routine maintenance and mechanics. So, okay, det var bara lite så här. En hjälperobot. Inte lika intelligent som du, Bidouan. I'm a scrub, I'm a nobody. Oh, det ser ut som en hemlighet. Men va? Sjukaste jag varit med om. Jag trodde man kunde stå på den. Oj, vad bra. Det är nog inte... Jaha, det var en meditate bara. Men grejen är, om jag mediterar kommer alla fiender vara tillbaka. Jag vill inte. Men jag måste få liv. Ja, skitsamma. Skitsamma. Vi får leva med. Snyggt. Jag förlorade ju liv bara för jag dog där. Smyger, smyger. He can't beat all of us. I can't hit him. De är väldigt många. Oh shit. We got this. Don't let up. Jag vill. Let's give him a thrashing. Där fick vi en. Där fick vi två. Och där får vi ut det. Sådär, nice. Då är, vi ligger i alla fall bättre till än vad vi gjorde förra gången. För nu har vi liv. Och vi har lite mer stimcams. Så det var inte en helt slöseri med tid. Åh nej. Det var därför det fanns en... Nej, en till Purge Trooper. Det skojar med mig. Undom den här är bättre än den förra. Mm.
definitivt göra min. Han är snabb. Jag har ingen force. Det känns ändå som att vi ligger ganska bra till. Det är bara att attackera när han gör sådär. När han får sitt röda ryck, då attackerar vi. Ah, shit. Oh, nu har vi honom nästan. Jag slösade bort min slow där. Jag hade inte fått använda den. Jag kanske bara blivit bättre på att slåss på det här spelet, tänkte jag säga. Men vi har ju faktiskt fortfarande en risk att dö. Vi har blivit bättre på att slåss, tror jag. Eller så var han bara sämre. Electrostaff Perch Trooper. Och vi vet att deras enda jobb är liksom att döda Jedis, Perch Troopers. Så han var inte så jättebra på sitt jobb. Vi har ju också... För den här dyker upp... Okej, Empire. Vart är den andra Electrostaff Percher? Vi har ju låst upp en till Perch Trooper. Heavy Assault Trooper. Som vi vann över. Varför kan vi inte se den? Glömde jag skanna den? Eller är den här typ på Sefo? Nej. Ah, ja, vi vann mot en Perch Trooper i förra avsnittet i alla fall. Vad sa du? Vad öppnar den? Den här. Vad var den öppna? Aha, här. En genväg låste vi upp på något sätt. Shortcut unlocked. Nej. Så fort jag bara ser BD1 så smälter jag. BD. Beep, beep. Flame beetles, they're coming through the walls. Ja, håll ni på med dem. Kawabanga! The Jedi! Got it! Whoa! Dude! Hit him again! What? Vad är det för flamethrowers? Du skojar! What? What? Så när fick Stormtroopers flame? Alltså när fick de eldkastare? Måste jag göra om? Va? Jag bara, jag har blivit bättre på det här spelet. Ja, det har jag. Och så dör jag till Stormtroopers. Som bara har liksom så här eldkastare. What? De hade ju inte eldkastare... För en sekund sedan jag kollade på dem. Så jag blev så chockad. Men så bara grillade de mig som om jag var en köttbit. Okay, tillbaka till det här. Nu tar vi bort en som direkt. Och där får vi tillbaka vårt liv och XP. Och han är borta. Nu är det ingen mer stormtroopers här. Nu gick det ju väldigt lätt. Vad hände där? Ah, ja, vi fick bort dem där i alla fall. Vad finns det mer? Vi borde kunna skanna dem här, eller? Jag kanske glömde skanna den Perch Trooper som vi slog i förra avsnittet. En Flame Trooper. Ja. Flame Trooper, bla bla bla. Vi behöver inte. Vill ni läsa det så kan ni göra det. Jag ska klättra upp där och vidare. Gissar jag på. Och så kan han overpowera maskinen. Jag vill bara kolla så att det inte finns några hemligheter. Jag vet inte vad det här. Ser inte ut som det. Wow, Cal. Träna vadmusklerna lite. Hoppar man med vadmusklerna. Träna hoppa lite. Hopp. Sådär. You sure you want to plug into this thing? Okay. Oh, vilken såg. Shortcut.
That's why you wanted to move this thing. You had no idea that was there, did you? You just wanted to turn that cutter on. Bidoan är en liten galning. Wow, vad är det för jättespindlar? Nej, jättespindlar. Du skojar med mig. Jag vill inte... Aha. Kan vi uppdatera vårt skill tree? För nu kan vi behöva om vi ska möta jättespindlar. Alltså... Visst, det är nice att uppgradera våra vapengrejer och sånt där. Jag uppgraderade förresten den här. Sprint strike, när ni inte såg, tror jag. Att om man springer och attackerar så gör en cool attack. Waiting longer to press attack after cast swings left allows him to perform a special attack with increased rage. Jag fattar inte den riktigt. Men... det jag tänker att vi gör att vi tar mer liv. Eller att vi får mer liv från Steamcast. Jag tror vi tar mer liv. Att vi får mer liv. För det har vi inte uppgraderat någonting. Och det kan vara ganska nice. För vi dör ganska mycket. Så då får vi mer liv. Och nu ska vi ta och resta. Oh, kolla. Det ser ut som vår livsmätare är hur stor som helst nu. Det kommer bli hur lätt som helst. Jag har ju spelat på... Svår skröd hela tiden. Nu kommer det bli jättelätt. Kan vi gå den här vägen? Shoot at him. Spindeln, attackera inte mig, attackera inte mig, attackera inte mig, attackera inte mig, attackera inte mig. Well, det ser ut som det bara är du och jag, spindeln. Close one. Okej, BD1, kan du scanna eller? Wonder if Grease can cook with these. Oh, vi fick en till ett frö. Scanna spinnen nu. Wishcook. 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 Attack from behind. What could you... Okej, man ska attackera en bakifrån när bytet är distraherat av en annan. Av någonting annat. Okej, så det gjorde ju inte vi. Vi attackerade den rätt framifrån. Men det gick ju bra ändå. BD1, du har... Du, don't tell me what to do här. Come back here. Vad hittar du? Something was in there. New lightsaber material. Okej. Till sån här. Perfekt timing. Got a scan? Vad är det här för? Man vill ju tro att det här är typ bomb... sap barrels. Vad är sap på svenska? Jag kan inte översätta. Jag vet vad det är, men jag kan inte bara komma på det svenska ordet. Vad heter det? Det är sån här som rinner ur trä. bla bla bla, de förvar sånt där i. Tusen heter det. Ja. Stackars stormtroopers. At least we have the high ground. Till och med jag som inte sett Star Wars vet att det är en referens. Att de har high ground. Stackars stormtroopers. De har inte gjort något ont. Eller jo, de försöker döda mig, men jag fattar. Still alive in there? Jajamän! Oh! Jag hoppas att... Okej, bra.
Imperial distress calls are going out across the planet. If you don't get the prisoners soon... We can do this, I promise. Men först ska jag bara ta och resta lite, vila lite grann. Ta en tupplur, sova lite grann. Nej, en till sån där. Ja, ah, ska vi dit? Det är ju en dörr här, vart kommer vi då? It's locked down. Lås från andra sidan alltså. Okej, men jag ser att det är en till sån... Trooper booper. A Jedi will be here any minute. And our reinforcements. In retreat. Good. Sir? The fewer distractions, the better. Jag vill bara ta bort den där. Det är många nu. Okej. Okay. Ah, man kan inte rulla ner. Jag trodde man kunde rulla ner. Men man var tvungen att hoppa ner. Nu är det bara du och jag. Haha, nu är det inte lika... Nu är det inte lika kaxig längre, va? Jag kan ditt rörelsemönster nu. Jag hade inte behövt göra sådär. Jag hade bara kunnat attackera honom vanligt. Alltså, slå... Okej, jag visste inte det där. Men vi har honom nästan. Jag kan slåa honom när han ska attackera. Nu kan jag också attackera honom. Sådär. Där kommer en till. Och där har vi ett slag. Och där är han död. Sådär. Det gäller bara att försöka lära sig att röra sig mönsterna. Det finns ingenting vi kan scanna här då. Jag vet att det där ser ut som en hiss. Jag vill inte gå dit än. En genväg tydligen. No guards. Vart är vi? Jag vet inte om jag går rätt. Jo, det här kanske var rätt. Det var inte hit jag ville gå. Nej, stackarna. De ser väldigt läskiga ut dock. Oh my god, vad är det där? Akta rygg! Aj. Rösten var inte lika läskig, men... Jag har inte så mycket liv ens. Aj. Åh nej. Nej, vi dog inte. Åh, oh, där är man nära. Ah, där är man nära också. Ah, vi har den nästan dock. Aj. Okej, inte mycket kvar nu, inte mycket kvar. Har vi en till slow? Nej, den är ju helt dum. Den attackerar ju ingenting. Den attackerar i luften. Du har ingen koll. Men det var läskig. En security droid. Det har varit många droids här. Heavily built and easy to read. They are highly susceptible to pairing. Ah, okej, okay, så vi borde parata med kanske. Och den kan bli hackad av uppdaterade droider. Okej, okay. Det verkar vara någon gammal mackapär det där. Eftersom jag vet... Nej, okej, okay, vi kan inte gå ut här nu. Eftersom jag vet att det är hit vi ska så kan jag gå tillbaka. Försök vi igen. Ja.
stackars Wookies. Ser ut som Grinch inte. Undrar om de var dålig andedräkt. Glad to help. Jag tror. Who's ready to fight some imps? All right, let's help these Wookies get back in the fight. Great work, Jedi. You're welcome. Kan vi gå tillbaka här nu? Yes. Jag vill se vad det är här borta. Moving out. Det här är en genväg, ja. Jag vill inte typ dö nu. Det finns flera vägar. Vi är ju i djungeln. Okej, jag vet inte om jag vill dit. Jag har inte så mycket liv. Jag ser absolut ingenting. Well. Var är vi? Någon stor fågel där. That's the path to the Shadowlands. There has to be a way across. You're right. We can't search the whole forest. Better get back to Saw. Håller med. Vänta lite. Det låter som något stort går där uppe du. Hur kommer vi tillbaka till honom då? Jag är vilse. Jag är inte säker på om jag vill gå in här, om jag ska vara ärlig. Oh. Hittar jag någonting i alla fall? Oh, vi fick en sån här life essence. Det var en hemlighet där. Ah, det var meningen. Nu är vi tillbaka här. Nice. Och vi har inte mediterat va? Nej, jag undrar om jag är tillbaka. This needs power. Ah, okay, vi kan inte göra någonting här. This needs power. Okay, men då kan vi ta och gå vidare. Då hittar vi hemligheten där, så vi fick en sån life essence. Som kan vara bra. Då får vi mer liv om vi hittar tre stycken. Herregud, varför händer det där? Det har aldrig hänt innan och nu har det två gånger i det här avsnittet bara. Det är livsfarligt, fullkomligt livsfarligt. Door's not budging. Men gå ner där, hur kommer jag upp? Varför är det en lian där? Ah, man kan svinga sig ditåt. Alltså. Nej, en Wookie. This Wookie died from toxic fumes. The Empire is poisoning the planet. Oj. Ah, du kommer upp här. Så du säger alltså att enda sättet att komma upp därifrån är att hoppa ner. Okej. Okay. Whatever you say. Ah, okej, okay, vänta, vi är här nu. Ah, jag dog.
Jag kan inte göra... Ah, vi försöker en gång till. Det är en bänk! En uppgradering! Alltså jag tror jag missat många såna här innan. Alltså typ det här med skomplink. Om vi bara hade uppgraderat, jag tror det finns på boggen eller någonting. Kanske. Då hade vi kunnat få öppna mer kister och sånt. Ja, nu har vi uppgraderat någonting på dem. Nu kan han kontrollera skadade KX-serier security droids. Slice security droids while they are stunned. Ja, vi får se om vi sätter på något sånt där. Jag tänker att vi ska ta och meditera nu. Det måste vara mer än man ska ha hit. Tycker ändå vi gör det här ganska bra. Vi hittar genvägar, vi hittar hemligheter, vi hittar meditationsplatser. Jag funderar... Vi får mer force när vi besegrar en fiende. Regain some force when it hits a blocking. Och vi får även force när vi hittar en som blockar typ. Vi uppgraderar liv innan så vi tar den här att vi får tillbaka... Vi får lite force när vi träffar fiender och när vi besegrar folk. För jag märker ibland att man inte har så mycket force. Så det är nice så att vi kan få lite grann. Ska vi se här. Då drar vi upp igen. Tänk om jag hade glömt typ att katta den här. Hade varit tvungen att gå om. Det hade varit värsta som någonsin hänt. Vi kan ta och kolla. Vi låser upp någon mer lightsaber-material. Sen så började det här ljuset. Det var det här tror jag. Donen. Nej, jag ser inte så bra här. Dåligt ljus. Så vi kör på det vi har bara. Tyckte det såg nice ut. Vi kan antingen ta samma väg tillbaka. Eller så tar vi den här genvägen. Undra om den här security dooren är kvar där. Klarar du det här hoppet, Kalle? Jajamän! Helt galen är han! Saw's up ahead. We must be close. Nej, jag hade kunnat göra en cool wall run! Nu skojar jag med mig. Jag hade kunnat göra en svin cool wall run. Oh! Det var när jag höll av. Wow! What? Open fire! Du är jättestörande du här bak alltså. Du! Nej! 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 Jag kan inte göra någonting, jag är helt... Jag är fast här. Varför kan jag inte attackera? Ah, oh, vänta. Bara för att den andra stormtroopern var markerad så kunde jag inte anfalla honom. Det måste, alltså om det är så är det jättedumt. För jag var flera gånger typ bredvid han som sköt och jag kunde inte attackera honom. Det var det där. Men jag tror jag vet varför kanske. För om man markerar en fiende så kanske det inte liksom... Då går det inte att anfalla någon annan för då siktar liksom Cal mot den. Ja, det är ganska dumt. När man står bredvid och svingar lasersvärdet så ska det... Ja, strunt samma. Nu får vi i alla fall chansen att... det enda jobbiga är att vi måste göra klättringen igen. Men nu får vi chansen att göra det här coola wallrunnet. Eller vi springer på väggen och hoppa och ta den första stormtroopern. Så det är alltid något. Vi ska se här nu. Vi är här nere, ja. Och så bara slider vi upp. Jag vill inte att den dörren ska öppnas. Och så får vi bara ta och klättra hit. Det här är lite segla, man måste göra all den här klättringen igen.
Hoppa. Men som sagt, nu kan vi göra det här. Som jag missade förra gången. Supercoolt. Kan jag på något sätt dra till de andra ställena här? Det ser ut, ah, där är ju faktiskt en sån. Det man kan göra, jag kan nog hoppa dit, springa över där och så på något sätt komma dit kanske, jag vet inte. Stackars stormtrooper. Eller det här är typ en sån här ledare eller någonting. Nej, stackaren! Alltså seriöst, jag tycker synd om stormtroopers. Men sånt är livet. Det där gick inte. Är vi säkra att det inte går? Ah, det där borde gå. Som jag sa, vi förlorar för mycket liv om vi gör det. Ah, nu. Vad är det här borta? Come here, BD1. BD1, hoppa in i den där. Keep going, BD1. Hey, BD1. Just checking on you. Men hur ska man klara det här? Ah, man får göra så här. Jag hade ju svaret på frågan. Och då kommer vi dit. Varför sprintar inte? Ibland så springer han inte. Åh, oh, det är mer wookies där. Refinery cells. Okej, okay, så det finns mer, det är fler som är celler. Här är det ganska många. To the prison. We need the wookies to finish this. Hurry! They've got reinforcements. Gotta get them out of there. Push them back. Target spotted. I got this. Stop it. Don't let up. Okay, det var bra. Det var så svårt. Det är bara, man skulle ju kunna dodga den här tydligen. Åh oh, nej, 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 nej. BD1, hjälp mig. BD1! Var inte typ, om jag stannar den här. Så kunde BD1, okej, okay, det var inte den här han kunde hoppa in då. Nu kan den. Den BD1 hoppar in. Så nu. Vad händer nu? Vad gör den nu då? Är den. Okej, så nu är den friendly. Gissar jag. Okej. Okej. Vad händer om jag attackerar den nu då? Den gör ingenting, den är vänlig.
Ah, ja. Vi åker ner, vi skulle till the roof. BD1? Just making sure you're still there. Till genväg. Ah, väntar vi här. Need some help here. Ah, och nu är den öppen. Okej, jag fattar. Vänta, den är... Säg inte att den är purged upp den här fortfarande. Jag kan ju inte kolla, där. Bra. Det här kanske är meningen. Ah, nej, vi åker till taket. Jag skulle meditera att... Åh nej, jag skulle meditera för nu har vi världens fight här. Åh, det där var nära. Ah, jag kommer inte överleva det här. Get ready, buddy. Jedi, we don't have the firepower to breach its hull. We're on it. Whoa. Nej, inte en sån där. Alltså, nu är det mycket som händer här. Sprinta iväg, alltså. Jag har inget så här liv på den här. Jag vet inte hur mycket liv det är kvar på den. Alltså, kan ni grabbar hjälpa mig lite, eller? Jag håller på att döda de här två helt själv. Jag trodde att vi var på väg upp till en hemlighet, men det var ju hit vi skulle. Vi springer runt i en cirkel, det är så vi klarar det. Jag tänkte se hur mycket liv är kvar på den här, men där fick vi den. Det brukar väl vara en person i den också, eller? Det var det förra gången. Ah, ja. Nej! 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 Jag trodde att jag slåade den och då skulle det vara lugn. Nu måste jag göra om så himla mycket vi hade. Vi gjorde det ju så jättebra, alltså. Det där var ju vår bästa fight någonsin. Oh my god. Och jag tog inte en sån meditate. Bara för jag... Jag vet inte varför jag inte gjorde det, för jag var dum. Jag måste gå tillbaka så himla långt nu. Ja, jag kommer tillbaka när vi är tillbaka. Okej, nu kan jag ta och meditera här i alla fall. Så då kommer vi ha närmare... Om vi skulle dö i den stora fighten igen, men... störande. Det var långt jag började gå tillbaka. Jag fattar inte. Jag trodde att jag skulle låsa upp någon hemlighet här, nämligen. Jag trodde inte jag var på rätt väg. Så jag bara, ja. Men det var klart vi var på rätt väg.
Så dumt av mig att inte meditera där. Nu ska vi se här, nu får vi göra all den här fightingen igen, det är kul. Det blir skoj. Då har vi tillbaka vårt liv och XP i alla fall. Jag tänker över till... Jag vill döda den där! Den här vill jag också döda så snabbt som möjligt egentligen. Nu kommer BD1 vara med och, eller nu kommer den vara med oss. Snyggt. Den är med oss nu. Du låter bli. Bra, nice, snyggt. Nu är den med oss. Det här blir ju mycket bättre. Hallå. Vi är färdiga för länge sen när den kommer in nu. Det här kommer ju gå hur snabbt som helst då. Aj. Aj. Nej! Nej! Woho! Du skojar med mig! Ah, vad dum jag är. Men jag trodde inte att jag skulle dö så snabbt. Hur mycket liv har jag kvar? Oh, det är inte mycket. Hej då! Det var allt. Tack! Jag borde vara färdig med den här fighten för länge sedan. Nej, men i alla fall 10 minuter sedan. Yeah! Everyone! These have been hard years. We've lost comrades, friends, family to the Empire. Vem är du? Rör mig inte. Dark times. And yet the fire still burns. Hope still burns. The Jedi are not yet lost. We are not yet lost. Kashyyyk is not yet lost for the cause. You've seen what the Empire has done to Kashyyyk. These stories are playing out all over the galaxy. My partisans could use a Jedi on our side. I'm honored. But we have our own mission I can't walk away from. Not yet. The offer stands. Keep it in mind. Jag vet fortfarande inte vad han vill. Han är lite Cal, lurig. I'm Mari Kosan. And this is Commander Choysik. Choysik. Jag förstår inte vad du säger. Håll med. Sorry, I'm not quite fluent. Choysik says he'll do whatever he can to find Tarful and vouch for you. Huh. You think he's still alive? Have faith, Cal. We'll be in touch with your ship. For the cause. Tack så mycket. Nice! Freedom Fighter Americans and Service Saga Verus for... Okej, det var hon vi pratade med här då. She provides Cal with vital information about Vulcan Shift and Tarful. Okej, så hon här kommer hjälpa oss att... Vad ska man säga? Att få information om Tarful. Och ja, det verkar inte vara så mycket mer här just nu. Så vi kan lika gärna ta och pausa här innan det händer någonting mer. Tack så mycket för att kolla på ett till avsnitt utav Star Wars. Lämna en like om du tyckte om det. Prenumerera om du inte redan gör det. Så syns vi snart igen med en ny video. Ni är bäst. Ah, det.